prenumeranter och mina kära älskade vänner. Det är så här att Simon Nord har nått över 1000 prenumeranter! Det sjukaste har hänt. Mitt mål när jag startade den här YouTube-kanalen, egentligen var det väl inte något mål första början, för jag tänkte att typ ingen kommer titta på mina YouTube-videos och ingen kommer typ intressera sig. Jag har haft min YouTube-kanal nu snart 1,5 år, och jag tänkte aldrig såhär, vad är den här YouTube-kanalen om 1,5 år? Ja, typ 200 prenumeranter kanske. Men det har blivit mycket, mycket större än så. Jag är uppe i 1000 prenumeranter. Faktiskt 1008 nu. Viktig detalj. Nej men alltså på riktigt, det här är så sjukt och jag är så jäkla lycklig. Ja, det fanns liksom egentligen inget mål när jag startade den här kanalen. Det jag kände bara att jag ville göra, det var verkligen att nå ut till människor, prata om mitt liv. Sen så har jag väl lagt ut vissa grejer som kanske har hjälpt mig på vägen. Men har jag någon, jag visste att jag hade något i håret. Jag känner bara någonstans att jag vill tacka faktiskt. Alltså 1000, jag tänkte såhär, men Simon, 1000 prenumeranter, det är absolut ingenting. Titta på alla kändisar och alla youtubers som har liksom såhär 150 000 prenumeranter eller till och med 2 miljoner prenumeranter. Men för lilla mig i Oskarshamn så är jag väldigt, väldigt lycklig och jag är stolt över det jobbet som jag har gjort. Skål på dig! Skål! Och såklart så dricker jag min favorit ikväll. Jag dricker prosecco och det är det bästa som finns. Det är så här också att just nu känner jag bara, jag har inte lagt upp så jättemycket klipp på senare tid. Det är för att jag faktiskt inte har haft tid, för jag har haft jättemycket på mitt jobb. Sen så har jag kanske inte riktigt prioriterat YouTube, då jag kanske känt så här bara, shit, vad fan ska jag lägga upp? Men efter det här, när det här kom faktiskt, oj, jag har lovat att ni sitter och stöter på det hela tiden, men skitsamma. Men i alla fall, det är liksom, ibland så bara tappar man liksom fokuset kanske lite och sen så känner man väl någonstans kanske att shit, vad ska jag lägga ut? Så jag skulle verkligen från hela mitt hjärta nu, när det ändå går så här bra, pass bra för mig som jag känner själv, så skulle jag faktiskt vilja att ni kommenterar nedanför vad ni verkligen vill se. Och gå tillbaka och kolla på mina tidigare klipp, lite vad jag gjort, och kolla om ni kanske har någon favorit eller någonting som ni känner så här, Simon, det där gjorde du skitbra. För jag vill verkligen ha tips. Det behöver man ibland som, när man har YouTube-kanal så behöver man ibland ha lite tips vad man ska göra. Sen ibland får man upp en idé och sen så bara glömmer man typ att, oh shit, vad var det jag tänkte jag skulle göra. Jag har vissa grejer som jag vill göra, som jag får se lite om jag kommer göra, kanske i framtiden. Det som händer just nu i mitt liv, det är att jag jobbar fortfarande kvar på min kära skola. Så där jag är vikariesamordnare och det går toppen faktiskt på mitt jobb. Och jag älskar både mina kollegor och alla eleverna. Det är riktigt, riktigt roligt jobb. Väldigt stressande faktiskt. Eller väldigt stressigt jobb. Men även jätteroligt. Nog om detta. Jag just nu bor ju i min lägenhet. Och jag har inte kommit så mycket längre faktiskt. Än att de här renoverarna. Nej, vad heter det? Heter det renoverare? Nej men gud, vad heter det? Sådana som renoverar har min lägenhet i alla fall. De har varit här och renoverat. Eller säger man renoverat? Jag vet inte. Alltså jag bor i hyreslägenhet så jag vet inte om det är renovering. Det är kanske att, alltså det är att hyresvärden har bestämt att vi ska få nya fönster och nya dörrar. Och det har vi fått. Så det var ju bra. Tack för det. Så det är det som har hänt. Annars är det inte ens så mycket just möbleringsmässigt. Men jag trivs med mitt liv just nu. Det går up and down faktiskt. Vissa dagar är skittuffa, vissa dagar är jätteroliga. Men det som kommer hända nu framöver, det är att ikväll så ska jag på lite musikquiz med min kompis. Var den där med? Ja, han satt bara med. Musikquiz med min kompis, hennes bror och hennes mamma. Så vi ska, det är därför jag dricker lite skumpa. För att vi ska på Badholmen ikväll, där det är varje onsdag så är det musikquiz. Och jag har vunnit 2 gånger av typ tidigare kanske som jag varit där. Och det har varit under typ ett halvårs tid. Så det är väl ändå ganska bra tycker jag. Sen på fredag så ska jag tillbaka till Stockholm. Och jag har inte varit i Stockholm sen jag flyttade därifrån. Så jag är lite nervös. Och jag känner bara någonstans här lite,
kommer jag verkligen bara få jättemycket ångest och bara, jag vill flytta tillbaka. Jag vet inte. Det är jättesvårt. Men jag ska i alla fall bara njuta av den här helgen. Och jag ska upp till min kompis Jenny som bor i Stockholm. Och vi var ju väldigt bra kompisar när jag bodde där. Så det ska bli jättehärligt att få bo med henne. Och få tillbringa helgen med henne också. Då hon betyder väldigt, väldigt mycket för mig i Stockholm. Så vi ska på fredag ska vi väl ha typ idolmys bara. Och sen kanske vi går ut någonstans, jag får se. Och sen så på lördag så ska vi faktiskt, hon har bjudit mig på Golden Hits. Jag har varit där en gång. Jag bara en. Faktiskt en gång ätit med min skolklass när jag gick i trean på gymnasiet. Och en gång när jag var där ute och bara festade och sjöng karaoke. Det jag älskar istället. Jag tycker det är skitkul att gå på Golden Hits. Så vi ska sitta där och gå på den här nu ska vi gå på showen och allting liksom. Så det ska bli jätteroligt. Så vi får se vad helgen har att erbjuda. Men jag tänkte att jag skulle få vlogga i helgen. Det tycker jag absolut. Jag menar, jag brukade göra Oskar Sams vloggar. Nu känner jag mig för att göra Stockholms vloggar. Och sen tänkte jag att jag skulle köra så här och sen säga då hur jag kände. Om jag hade ångest eller om jag bara kände så här lycka av att jag bor i Oskar Sam men jag fick vara på besök i Stockholm. Så sköljer du mig på Seco. Så ser det ut just nu, men jag vill i alla fall framförallt med den här videon tacka till alla som prenumererar, fortsätt kommentera, gilla. Det gör att jag brinner mycket, mycket mer för YouTube och jag älskar detta. Jag tycker det är jätteroligt att stå framför kameran. Jag trodde inte det i början när jag började filma. Men jag gör verkligen det. Jag tycker det är jätteroligt och jag hoppas att ni tycker om det lika mycket som jag gör det. Så tack så jättemycket och nu firar vi vidare här med lite musikquiz och lite mer konfetti. Lite mer prosecco.